fan kunde McLaren ta honom? Nej, det var inte. Men den blev väl överhettad eller något förut? Ja. Nej, men det var inte en suck. För jag tjuvstartade också, medvetet lite. För det skulle bli lite mer race. Ja. Det kändes som att det var bra tryck här. Nej, men eller hur? Det... Det kändes så här. Man får inte... Hey, I misshifted. what speed did you hit? 200. 200? No, but you cannot catch me. Alltså jag är ju rökt mot det där. Nu ska vi testa 570.